Och det här är bilder från slutet av juli i år när branden i innerstaden, när bland annat Täsbys lokaler brann upp. Och det här visar vi tack vare att vi bara gjorde en direktsändning kring det här, och det är många som har frågat om att få se det här reportaget som man då missade i somras. Och där har delar utav reportaget med intervjuer, bland annat Per Modin från brandkåren och några utav dem från Täsbys också som vi pratar med. Så här kommer vi att börja med att prata med Per från brandkåren först. Ja, Per Modin, du var jourhavande räddningsledare i natt och ni fick larm om att det brann i centrala Kristinehamn. Berätta när det var. Ja, det här kom in strax efter 1:30, det var 35 ungefär som det kom in. Och då hade polisen sett det tidigt här och någon som har passerat hade ringt 90 000, så att det var skarpt från början. Liksom. Det var klart att det var lågor mot skyn. Var du med i den styrka som ryckte ut? Nej, i och med att jag har jouren i bostaden då, så ryckte de ut ifrån stationen. Men vi startade samtidigt, så vi möttes på platsen. Och de såg ju direkt när de kom ut att det var övertänt, det syns ner från den stationen. Vi kan jämt börja lite, om vi ska gå till händelserna i kronologisk ordning. Så hade det kommit ett larm tidigare under kvällen? Ja, det var en container som stod vid massmagasinet nu som nästan är färdiguppfört här, som hade... Ja, den brann och brann rejäl upp en låga. Den stod väldigt nära fasaden på byggnaden, så att det var ett starkt hot mot den. Det var vid 10:30 tiden där. Och där släckte ni då? Ja, det är bra. Och bilderna som vi ser här nu, det är taget 8:00 på morgonen, och då var ju i princip hela det här området vid Broängsområdet, gamla golv och vägg bland annat fanns ju. Ja, det här är ju den delen som Täsbys brukade nu då. Tyvärr så försvann ju den också. Det var väl en målriktning att klara det här och boms, men det brann någonstans mitt emellan då när ni kom. Det sitter ju en byggnad emellan den här lokalen vi ser i bild och ner mot Boms snickeri, som är i går som du kan väl säga sitter ihop med en garagedelar eller verkstadsdelar där borta. Och hela den var i stort sett övertänt, så det fanns några 10-12 meter kvar till vardera änden mot de här gavelbyggnaderna. Så ni var tvungna att välja egentligen vilket håll ni skulle försöka att hindra elden att sprida sig? Ja, vinden låg ju på så den låg då med sydvästlig riktning, så att det var ju det som var norrut som var hotat då i första hand, och det var Boms och den snickeri. Och att det hållet finns även OKs bensinmack? Ja, också. Det är det. Nu var ju Boms emellan där, och som tur var lyckas vi ju stoppa det innan det kom fram till Boms, men hade det gått vidare så har klart OK-macken varit i farozonen. Det är ju en bit ur vägen bara. Det är ett väldigt rejält gnistregn och en rök som ligger från en sån här brand. Ja, jag förstår det. För det här är ju gamla träbyggnader nästan alltihop också, som det som brann ja, ner. Ja, det är hela träbyggnader i stort sett i hela området. Det är ju gamla cementgjuteriet som är en del stenbyggnader bara. Den delen där rockskolan finns och där HSB och någon auktionsfirma finns också. Var det hotad också? Ja, det är det som är i bild här nu. Och den här byggnaden som just här innehöll ju en traktor och några traktorer. En traktor han vill rädda undan där plus någon bil. Men när den här delen plus Täsbyshusets del då brann, så var det var starkt hotat där det var. Så att de utrymde ju sin lokal. De fick ju väldigt mycket folk som plockade ut instrument. Det var ju för säkerhets skull, men vi lyckades klara det genom att hålla det kylt hela tiden. Och med det släckningsarbete som var svårt att få ihop folk till en sån här stor brand nu när det är semestertider och allting? Ja, det är det. Vi är ju ute en tredjedel av kåren när vi faktiskt semester i det här läget. Och normalt sett har vi då 5 man på vaktstyrkan plus mig som jourhavande som åker ut i första klippet på 90 sekunder. Och sen har då deltiden på ytterligare 8 minuter. Och de drogs ju omedelbart när vi såg mängden av det här, och jag kallade även ner då Storforskåren. Vi har gemensam räddningstjänst Kristinehamn Storfors, och jag tömde alltså Storfors på både bilar och manskap och tog hit dem, och det var ju deras förtjänst att vi kunde klara de här två fronterna vi hade. Kan man göra så att man tömmer Storfors? Är inte det en risk där om något händer? Jo, naturligtvis, men följden av att vi tömmer dem är att jag fick tag i
en gubbe här uppe i Storfors som omedelbart ringer ihop ytterligare folk, samt att jag gör upp med SOS att de drar Filipstad om det händer något i Storfors, så att vi hade dubbeltäckning där. Så det här var ett prov egentligen med det samarbete som du har pratats om, att kommunerna i öster ska kunna samarbeta? Ja, också. Det kan jag väl säga att det är ett prov på det sättet. Den här samverkan mellan Kristinehamn och Karlskoga, eller mellan Kristinehamn och Storfors, har funnits sedan 70-talets början, så det var ingen nyhet. Men det är väl så att man direkt nyttjar större styrkor gemensamt. Det har väl kanske blivit en följd av det här mera breda tänkandet. Vi såg på bilden också att det var en del bilar också som tydligen brann in. Ja, en hel del av de här i Längan då, som det brann i början, där finns det ju en hel del bilvrak, och det tillhör de här bilarna som de gjorde utställningsfina egentligen. Ja, det var utställningsbilar, folkvagnar. Ja. Kan man bedöma på hur många ställen det har börjat brinna i den här fastigheten eller fastigheterna? Det är väl kanske lite svårt att avgöra utan att man gör en teknisk utredning ordentligt. Men det finns ju några indikationer där brandspridning sker i gnistregn och i vindriktning oftast. Men här fanns det alltså ytterligare en brandhärd som låg då mot vindriktningen och i skydd från gnister egentligen. Så det är ju, där är det fall av två brandhärdade utan tvekan. Och att anta att man kan säga att de här branderna är anlagda, egentligen ingen tvekan om. Ett antagande kan man alltid göra, men ja. Att påstå det är väl kanske lite väl järvt. Det finns ju många faktorer som kan samverka naturligtvis, men mycket talar ju för det. Men att jag vet att från brandkåren och även polisens sida är det då svårt att säga något, men för en lekman, det här med att för ett år sedan så brann mastmagasinet ner och nu var det en anlagd brand, förmodligen i en container, och bara några timmar innan den här branden. Och att det härjar en pyroman här i Kristinehamn, det är väl... Det är svårt att säga. Slumpen kan ju trots spela in så, men det är två bränder nästan samtidigt med mastmagasinet och loppislådan. Loppislådan hotas ju, brännskadas ju, mastmagasinet brinner ner förra året. Mm. Här får vi två bränder slag i slag också, som mycket talar för att de är anlagda. När det är så här, höjer man beredskapen på något vis, eller vad händer nu? Vi kan inte direkt höja personell beredskap, men vi gjorde så. Till exempel under förra hösten då, omedelbart efter mastmagasinet, att vi specialstuderade insatsmöjligheterna på kulturbyggnader framförallt, för att vara ytterligt skärpta i de lägena. Så mycket annat kan man ju egentligen inte göra för att förebygga? Nej, man får vara så vaksam vi kan inom vårt gebit. Så. Mm. Att allmänheten kanske krävs till hjälp, både med att vara vaksamma och rapportera in vad man eventuellt kan ha sett och ja, det tror jag är mycket tacksamt ur polisens synvinkel, för det är naturligtvis problem för dem och även för oss, att det känns väldigt osäkert att vi överraskas av det här, där vi tar oss till gränsen av våra personella resurser hela tiden. Mm. Ja, vi får hoppas att det var sista gången händer något sånt här och att det nås en lösning på vad orsakerna är, och är det någon som har anlagt att den grips? Ja, jo, det hoppas vi allihopa det. Vi ska ju finnas till för kommunens trygghet, men vi gör väl störst nytta om vi inte behöver göra något egentligen. Ja, det är väl så. Mm. Ja, tack ska du ha. Ja, tack. Ja, det är ju inte roliga bilder nerifrån brandplatsen, och det är ju otäckt vad snabbt en brand kan ställa till med stor förödelse. Kanske allra värst så drabbas Täspis här, för de har ju sin historia hade i sina lokaler där. Och vi har pratat med flera bedrövade Täspis-medlemmar, och strax före tre, för en och en halv timme sedan, så pratade vi med Tommy Engström och Anders Höglund. Och kan väl höra lite hur det lät när vi träffade dem på brandplatsen då. Nu var det som Täspis hade sina grejer, och du Tommy, du kom hit i natt redan. Ja, klockan två då så ringde Per Modin och sa att det brann här nere, och jag trodde ju att han skämtade först, men så hörde jag ju bakom att det var ju liv och rörelse, och så att jag slängde på mig och drog iväg hit ner, och då var det ju brandade för fullt. Det var ju stora ljusanlagar alltihop bakom här då, det brann ju överallt. Men Täspishuset som sånt, det var intakt vid det laget då. Så att då var Lena Engström och PG Andersson och Stefan här
Och så att vi gick in och skulle försöka få ut några grejer, va? Men det gick inte, för det var rökfyllt där inne. Det brann inte, utan det var rök? Nej, det var rökfyllt, för att det brann alltså i bakre gaveln på huset då. Va? Så vi försökte hålla så att det inte skulle brinna, men tyvärr, det gick inte. Det var ju i stort sett en halvtimme efter det larmet hade gått. Då. Ja, visst. Och ja. Jag hörde ju av polisen då att det hade upptäckt det då vid 1:30-tiden. Så det är ju nära till brandstationen och så vidare, så att det var ju snabbt här då. Men ändå, det hjälpte ju inte. Och sen så, ja, vi fick ut en låda med en följespott i då. Och sen så en tv då, som vi hade jämt innanför dörren. Det är det enda som finns ute. Va? Så det är allt som finns utav Täsbys historia nu då? Ja, nu är det slut. Det finns ingen historia längre. Det är ju 23 år borta här nu då. Det ligger ju i braten alltihop här. Det var som Kat sa då förut när hon var här på förmiddagen, att jag hade ju tänkt mig att den kunde gå in och ta på någon grej i varje fall. Liksom, kunde kanske plocka med sig något, men det finns ingenting alltså. Det är ju totalt förkornat allting. Det brann ju så otroligt här. Ja, Anders Höglund. Är det något som har försvunnit som för kommande revyer? Nej, vi hade inte hunnit börja på med den kommande revyn än. Så det är ingenting som är jobbat på som blir ogjort nu. Utan vi ligger i startgroparna än så länge bara. Men att, är det inte så ändå att man använder en del kläder och en del rekvisita om igen? Oh ja, visst är det det. Och vi kan ju absolut inte diskutera som jag gjort förut. Att ja, men en sån pryl såg jag i den hyllan där borta. Gå och titta där ska du se. Sådana ord kan vi ju inte använda längre och det känns ju bittert. Det här går väl inte att ersätta heller? Nej, det går ju inte. Det är ju mycket av det här som har affektionsvärde också. Speciellt och kanske en del gamla militäruniformer som vi hade sån här med revärer på. Vi hade 8 par guldstövlar exempelvis. De finns inte att få tag på. Och såna här specialgrejer som är ju uppsytt också då utav folket här då i Täsby. Det är mer teknisk utrustning, sånt går jag att skaffa nytt. Och det är klart, det är ju de delarna som går att ersätta med pengar. Men allt ideellt arbete som hängde där i form av kläder och kulisser och annan rekvisita, det är ju helt borta. Ja, jag vet inte, det är väl svårt att beskriva en sån här känsla, men ger man upp eller kan man tänka vidare? Ja, det känns ju tomt, det gör det ju. Och det är ju naturligtvis så att en serie att här försvann ju väldigt mycket av de minnena som vi har. Va? Exempelvis sådana här affischer, inglasade affischer som vi hade hängandes här ifrån, en från varje nyårsrevy. Så den hade lite historia när man kom in i rummet där, och den där, det är borta allting. Och de finns ju inte att få tag på, men det var ju bara de då. Hur är det, Täsbys, är ni beroende av att få nya lokaler snabbt än? Ja, det är väl det minsta bekymret. Det som jag tycker är mycket större bekymmer, det är att liksom ta tag i det och börja om igen. Det tror jag kommer att bli det tyngsta, faktiskt. Ja, vi måste ju börja från scratch nu. Alltså, det är ju så igen, va? Börja alltihop från början. För Täsbys finns ju bara i sinnevärlden nu då. Små pärlorsgrejer, fanns det här också? Nej, de är gudskelov borta vid Kristina Teatern, bakom det gamla elverket där. Så där har de sitt förråd av sådana prylar nu då. Och det var ju en evig tur det. Ja, så det finns kvar då? Ja, det finns kvar. Och ja. Så det, man ska säga, det är bara vuxendelen då som har gått upp i rök då. Jag vet inte, vet ni nu hur det ligger till med försäkring och sånt här? Ja, det är försäkrat, det är det. Jag har fått tag på, vad heter han? Jörgen Tore Hammar, ja. I Stockholm nu då, så att han sa att det är okej med försäkringen. Så vad är det? Ansvar tror jag det var som har det. Nu är det ju diskussioner med dem då, hur vi ska ersätta det här. Ja, för det är ju givetvis svårt att sätta priser på gamla kläder. Ja, speciellt då sätta priser på det som är uppsytt, va? Som är specialtyger i, glittertyger och såna saker som inte finns annars. Va? Och det, ja, vad kan det kosta att skaffa en sån dress exempelvis? Jag vet inte. Vi gjorde uppskattningen att kanske runt 400 dressar så fanns det här inne. Va? Det är svårt att säga att värdet på det som är förstört för er. Ja, det är
jättesvårt idag. Vi ska ju jobba hårt med nu och skriva ner alltså vad vi kommer ihåg, vad som fanns och så vidare. Men det kommer säkert att tappas bort en hel del ändå av det som vi inte kommer ihåg vad som fanns. För det är ju inte dokumenterat på annat sätt än att i våra minnen. Och det fanns ju en del papper, men tyvärr så... Det finns någonstans där inne i soten också. Så. Ni har inte varit så lång tid i den här lokalen heller? Nej, det är väl bara dryga året som vi har varit här. Så att, ja, man kan väl tycka att det var dumt att flytta hit, men det är ju för sent att säga det nu. Ja, definitivt. Vi får hoppas verkligen att Täspys kan fortsätta och att vi får se en nyårsrevy även kommande säsong. Ja, det... än är det inte för sent. Vi ska träffas några stycken redan ikväll, så får vi se vartåt det blåser. Ja, vi kommer ju att köra hårt nu för att få ju ordning på det här nu i alla fall. Det är en sak som är säker. Sen så får vi väl se hur orken infinner sig. Men jag är nog personligen införstådd med att vi ska försöka köra vidare i alla fall. På något vis ska vi ju väl få ta på någon lokal och börja jobba uppe till igen. Det ska väl inte vara omöjligt i alla fall. Det är väl mycket som påverkas, men man kanske får jobba med lite andra förutsättningar. Ja, helt riktigt. Ja. Tack ska ni ha. Lycka till ändå. Tack ska du ha. Ja, Täspys har ju bestämt att man ska fortsätta och att det kommer en nyårsrevy även i år. Och Täspys tar gärna emot saker, allt från skruvmejslar och hattar och kläder och allt man kan tänkas använda för en teaterförening. Så hör av er hit till lokal-tv så kan vi hjälpa till att förmedla. När det gäller polisens arbete så har man bara kunnat konstatera att branden är anlagd, men har fortfarande ingen misstänkt. Man tar givetvis emot tips, och om det är någon som vet eller tror något, hör av er till polisen. Så hoppas vi på att det här kommer att bli uppklarat. Nu är det snart dags för publiken att blåsa taket av Arklov. På oktoberfesten drar vi på oss lederhosen och tyrolerhattarna igen. Fjolårets succé kommer igen med oktoberfest i vårt stora tyska öltält. Med start onsdag den 4 oktober med Pekkas Pack, torsdag Stefan Molang, fredag Dublin Fair och lördag de skäggiga systrarna Bong. Så ta med kompisarna på en sjung- och gungkväll och boka bord i tid. Vintergatan, ditt köpcentrum för din bekvämlighet. Med nära och bekväma parkeringsmöjligheter. Många butiker med brett utbud samlade i ett plan. Välkommen till Vintergatan, ditt köpcentrum för din bekvämlighet. Sugen på något gott? Under hela september erbjuder Odenkiosken 2 grillade med mos, dricka och bostongurka för bara 39 kronor. Eller varför inte Big Meal 90 grams hamburgare med pommes frites och dricka för bara 39 kronor. Så välkommen till Oden, öppet alla dagar till 23.00. Nu på lördag söndag hälsar vi på Gårdfälts er hjärtligt välkomna till vår lagerförsäljning här ute på Drevsta industriområde. Granne med PA Industriprodukter. Vi har öppet på lördag mellan 10 och 14 och på söndag mellan 12 och 16. Bland godbitarna kan nämnas att det kommer en långtradare direkt från Cylindafabriken i Västergötland med lagerskadade produkter till sensationella priser. Vi kommer även att sälja matberedare och vi har en pall mikrovågsugnar direkt från Husqvarna till oslagbara priser. Alltså välkomna till Gårdfälts lagerförsäljning nu på lördag och söndag här ute på Drevsta industriområde bredvid PA.
top secret satellite with nuclear capabilities. A team of international terrorists. A government held hostage. President and the others been safely evacuated. An undetectable moving headquarters. I'd like to call your attention to the highly trained men with the automatic weapons. They may be called upon to shoot you. There's only one problem. Any other heroes? The cook from under siege is back. I'm not even a good cook, but there are some things I'm good at. And things are really heating up. There's a 45, okay? Yeah. Last time, he rocked the boat. This time, the sky's the limit. Under Siege 2. This I'm trained for.